Kyrkan och religionen hade en enorm betydelse på den här tiden. Det var då i Sverige, ungefär som ni kan föreställa er, det är ett strängt muslimskt land idag. För det var inte någon trosfråga. Man kunde inte säga att äsch, de där dumheterna tror jag inte på. Jag lever som jag vill. Det hade varit fullständigt livsfarligt. Då blev man ju kättare, då blev man bannlyst, utstött, kanske dödad. Det var som att leva utanför livet. För att allting var i kyrkans hand. Ta en sån sak som det enda massmedium som fanns var i kyrkan. Bilder, det enda texter, det enda ord som gällde var kyrkans. Det var ju kyrkans helger som skrev och styrde almanackan. Det var prästerna och biskoparnas ord som gällde, som man lydde. Man var rädd för biskoparna i synnerhet. För biskoparna, det var mycket stränga farbröder som hade egna borgar. De hade egna små arméer. Och när de reste i landet så hade de eskort av upp till 50 beväpnade ryttare. De flesta svenskar på medeltiden, de hade inte ens hört talas om att det fanns något val, något alternativ. Det var fullständigt uteslutet. Ta som sagt undervisningen. Kyrkan skötte undervisningen naturligtvis. Och man läste latin. Och det var exakt samma läroböcker i latin i Sverige som i alla andra europeiska länder. Så på det sättet kan man säga att Sverige var redan för 600 år sedan mer inflätad i en europeisk gemenskap än vad det kan bli i framtiden. Och kyrkan hade hand om det enda åldringsvård, fattigvård och sjukvård som fanns. Våra historiker brukar välja ett av två sätt att skildra Birgitta på. Om historikern är religiös så anlägger han gärna en mycket respektfull andlig tonfall. Han talar dämpat så här och när man går genom programmet så går man gärna lite stelt så här. Och man hör gregoriansk musik eka i valven i bakgrunden, för så var det ofta under medeltiden. Men om berättaren är icke-religiös, aktiv ateist rent av eller på annat sätt oförmögen att förstå religion och andliga känslor, då har man en mera check linje och säger, ah, Birgitta, det här sexualfrustrerade, maktsugna, påflugna madammen som plågade sin omgivning med sina oläsbara skriverier. Men vi som är både objektiva och kloka, vi väljer här naturligtvis den enda rätta vägen. Vägen både och. För man kan naturligtvis aldrig förstå Birgitta och hennes verk om man inte respektera religionen och i alla fall försöker sätta sig in i andligt liv i religiösa känslor. Men samtidigt måste man ju komma ihåg att Birgitta var oerhört fysiskt närvarande på i denna värld. Hon hade levt det goda livet. Hon hade älskat och njutit. Hon hade känt maktens och rikedomens sötma. Så hon visste vad hon talade om när hon fördömde lustan i njutningsfyllda kvinnor och i maktsugna första. Nu under medeltiden, under 12- och 13- och till och med 1400-talet, så vallfärdades man mycket gärna till heliga platser. Det var väldigt bra, för att då fick man syndernas förlåtelse och man fick naturligtvis också starka upplevelser och intryck. Så Birgitta och hennes man, de gick i 34 dagar hela den långa vägen från Ulfåsa till Trondheim där Sankt Olavs reliker låg. Men den viktigaste vallfärdsplatsen, den absolut största betydelsen i Europa, det var heliga Sankt Jakobs grav i Santiago de Compostela i Spanien. Och dit reste nu Ulf och Birgitta. Pilgrimerna i varje stad och land samlades vid Sankt Jakobs kyrka. Och vi hade många sådana kyrkor i Sverige och har fortfarande, som Jakobskyrkan här i Kungsträdgården i Stockholm. Själva det här huset är yngre i medeltiden, men det hus som stod där innan var pilgrimernas kyrka. Och Sankt Jakob, han finns fortfarande kvar både utanför och innanför kyrkan med sin pilgrimsstav. Pilgrimerna samlades alltså, och det kunde vara rika och förnema människor som Birgitta och hennes man. Det kunde vara fattiga, enkla, mycket, mycket fattiga kristna som bara ville göra en pilgrimsfärd. Och det kunde vara dödsdömda brottslingar. De fick välja mellan att bli avrättade eller göra pilgrimsfärden till Santiago. Och när de kom fram till Santiago fick de intyg av präster och kloster. Och med det i handen kunde de komma hem till Sverige som fria människor med syndernas förlåtelse. Santiago de Compostela ligger ju i Spaniens nordvästra hörn i landskapet Galicien. Så längs alla huvudvägar genom hela Europa ner till Santiago hade en fransk klosterorganisation byggt ett helt nätverk av härbergen, kloster och
Och små slott fanns det av den här typen där rika människor fick bo. Och sen hade man gjort en särskild riddarorganisation som skulle svara för säkerheten längs vägarna. För det fanns ju mycket skojare och bedragare bland pilgrimerna också. Det fanns till exempel förfalskare som gjorde falska intyg så att en pilgrim kunde vända om på halva vägen och inte åka hela vägen till Santiago. Men fick de tag i de förfalskarna så straffas de mycket hårt med döden. Birgitta kom ut i Europa under en dramatisk tid. Krig pågick mellan England och Frankrike och det skulle ju pågå i över 100 år. Pest och farsoter drog över kontinenten och i Italien hade ju krig tvingat påvarna att fly till södra Frankrike till Avignon. Birgitta tolkar allt det här som straff för människornas synder förstås. Och här i Spanien, här hade det hänt dramatiska saker i flera 100 år. Här pågick ju krig mellan kristna arméer i norr och muslimska i söder. Muslimerna drev sakta tillbaks över den iberiska halvön. Och enligt spansk tradition var det så att aposteln Jakob skulle ha missionerat här och sedan blivit begravd i Spanien. Och han låg lugnt och stilla i sin grav i 800 år tills han plötsligt en dag hade uppenbarat sig inför den kristna generalen. Och Jakob, som ju var kusin med Jesus och var säkert en mild och from man som aldrig gjort någon illa och väl aldrig suttit på en häst, han dök upp plötsligt ridande på en vildvit springare, svingade ett långt svärd och han högg omkring sig så att huvudena flög omkring på morerna. Han blev en matamoro, en morerdödare. Och i och med att han hade visat sig och ledde de kristna så seglade de kristna. Och för detta blev han Spaniens skyddshelgon och är det fortfarande. Och budet, när det här kom ut i världen, nyheten om Jakobs insatser här för de kristna, så spred sig över hela Europa och folk började fotvandra, pilgrimsvandra till Santiago de Compostela för att se apostelns grav. Och hans grav här i Santiago, den blev från att ha varit en enkel, mycket enkelt litet kapell, växte den till en enorm katedral. Det blev ett tempel över guden Jakob. För i motsats till andra kyrkor så är det inte Jesus som dominerar här utan det är Jakob. Pilgrimerna fortsätter att komma och de kommer in i kyrkan så ser de nästan samma sak som pilgrimer har sett i många 100 år. De ser ett kyrkorum som domineras av, kan man nästan säga, guden Jakob. För han finns här i många versioner. Han finns som en gyllene Buddha nästan. Och han finns till häst som matamoron, morerdödaren. Här finns statyer på hans föräldrar, på både mor och far. Och pilgrimerna fortsätter att göra som de alltid har gjort. De går upp bakom statyn för att kyssa eller ta på statyn i nacken. Det ska ge lycka för resten av livet. Och sen kan man gå ner under altaret och be framför Jakobs grav. Benen ligger i en kista av silver. Och sen kan man i ett sidokapell skriva en lapp och tacka Jakob för något eller önska någonting av honom och lägga lappen vid statyn eller i handen på Jakob. Och pilgrimerna nu, precis som förr, när de har gjort allt detta, skaffa sig Jakobs snäcka, pilgrimsmusslan. Den finns i många versioner idag som souvenirer för på andra sätt. Och den har under århundraden återkommit i konsten och arkitekturen och i möbler. Och det finns i denna dag längs våra motorvägar ute i världen, också längs de som inte leder till Compostela längre. Skäll betyder ju snäcka. På vägen hem till Sverige stannade Birgitta och hennes sällskap här i staden Arras som ligger i franska Flandern. Här ser det ut precis som i Belgien eller Holland, men det ligger i Frankrike. Och här kan man förresten se högst uppe på husgaven på alla husen snäckan från Compostela, Sankt Jakobs snäcka. Men Arras ligger inte långt från den svenska drottningen Blankas hemstad Namur. Och man tror att Ulf och Birgitta hade ett budskap med sig till drottningens släktingar i Namur. Men här är Arras.